idag är det så att jag inte ska prata om en bok eller läsa om en bok. Idag ska jag visa er hur jag löser Rubiks kuben. Och jag fick den här av pappa. Och jag har fått ett uppdrag typ av pappa att jag ska läsa. Nej, jag ska lösa den här Rubiks kuben och visa till er. Och pappa ska komma fram snart och blanda Rubiks kuben så bra han kan. Och så ska jag fixa den. Mm. Och pappa ska komma nu, okej? Okay? Så ni får väl vänta en liten stund. Nu är pappa här, han blandar Rubiks kuben. Ni kanske ser. Han försöker blanda så bra han kan. Pappa har inte lärt sig Rubiks kuben än, tyvärr. Så! Nu är han klar. Nu är pappa klar. Och jag kan prata med det så jag gör, om ni vill. Ska jag prata med det så jag löser? När jag gjorde det här innan jag skulle göra filmen, klarade jag Rubiks kuben innan 2 minuter. Löste jag Rubiks kuben. Jag löste Rubiks kuben innan 2 minuter. Men första gången jag testade försöka lösa Rubiks kuben med tid, det var 4 minuter. Men andra gången var det 2 minuter. Nu blir det lite svårt att hänga med. Kanske det är lite svårt för dig att hänga med. För jag brukar göra så här mycket. Jag har tränat mycket att göra snabbt. Jag har tränat att göra alla stegen som jag har kollat på film att göra. Jag brukar göra lite snabbt. Och så om ni inte hänger med så kanske ni behöver inte kolla på den här filmen om ni inte vill. Men om ni vill se om jag kan klara av den så kan ni se om ni vill. Om jag kan lösa den här innan om jag kan slå mitt rekord. Snart är jag klar. Jag brukar vända lite fel också ibland, för jag är så snabb. Jag hänger till med också inte. Så! Jag klarar av Rubiks kuben. Kolla. Jag har klarat av vita delen, blåa delen, röda delen, gröna delen, orangea delen och gula delen. Jag klarar av Rubiks kuben. Det var hela den här videon. Och hejdå!